Okej, okay. Ja, då ska jag säga ett pepparkorn i en kopparpanna, två pepparkorn i en kopparpanna, tre pepparkorn i en kopparpanna och så vidare. Och så många pepparkorn som det går på en utandning. Nu måste jag först dra in riktigt mycket luft så att jag kan få det bra. Jag ska se. Ett pepparkorn i kopparpanna, två pepparkorn i kopparpanna, tre pepparkorn i kopparpanna. Vänta, nu måste jag jäkla torr en läpp. Mm. Så här. Mm. Nu. Jag käkar chips, det är inte bra. Okej. Okay. Ett pepparkorn i kopparpanna, två pepparkorn i kopparpanna, tre pepparkorn i kopparpanna, fyra pepparkorn i kopparpanna, fem pepparkorn i kopparpanna, sex pepparkorn i kopparpanna, sju pepparkorn i kopparpanna, åtta pepparkorn i kopparpanna, nio pepparkorn i kopparpanna, tio pepparkorn i kopparpanna, elva pepparkorn i kopparpanna, tolv pepparkorn i kopparpanna, tretton pepparkorn i kopparpanna, fjorton pepparkorn i kopparpanna, femton pepparkorn i kopparpanna, sexton pepparkorn i kopparpanna, sjutton pepparkorn i kopparpanna, arton pepparkorn i kopparpanna, nitton pepparkorn i kopparpanna, tjugo pepparkorn i kopparpanna, tjugoett pepparkorn i kopparpanna, tjugotvå pepparkorn i kopparpanna, tjugotre pepparkorn i kopparpanna, tjugofyra pepparkorn i kopparpanna, tjugofem pepparkorn i kopparpanna, tjugosex pepparkorn i kopparpanna, tjugosju pepparkorn i kopparpanna, tjugoåtta pepparkorn i kopparpanna, tjugonio pepparkorn i kopparpanna, trettio pepparkorn i kopparpanna, trettioen pepparkorn i kopparpanna. 31. Nej, det ser ut som självplågeri bara. Nej, men...